Men det går inte att förutspå framtiden, och vi är så liksom besatta av det här att göra. När jag pratar framförallt för ekonomer, CFOs och sånt där, då brukar jag visa, jag har gjort en bild som jag kallar för en julgrisliv. Och Steve Sesson uppfann den första digitalkameran 1975. Kolla vilken pjäs. Men vet du vad problemet för Steve Sesson var? Varför vi inte känner till Steve Sesson som någon sån här multibiljonär nu när alla har en digitalkamera i fickan jämt? För Steve jobbar på Kodak. Precis. Och vad hade Kodak för affärsmodell 1975? Ja, de hade 90% marknadsandel på att sälja allt det som Steve skulle ha dödat med den där prylen. Så vad tror ni Steves chefer sa när han kom in och visade på sin uppfinning? Kolla vad jag hittar på! Va? De såg Steve komma in bara så här med en stor jävla pilbåge bara och sikta på deras kassakossa. Är jag duktig nog på att anpassa mig till förändringar så överlever jag. Människan har funnits ungefär i 100 000 år just nu. Och då tänkte jag så här, för att illustrera det för er, så tar jag och staplar 400 enkronor på varandra här. Så får varje krona representera 250 år. Då blir det ungefär 90. Sin så är det, kommer jag inte kunna göra. Den kommer ju falla redan på 30 kronor eller någonting här. Så, här. Så ni får vara med och låtsas att det står 90 cm enkronor här på scenen. Då räcker det att jag lyfter den översta kronan. Det står 399 spänn kvar här på scenen. Så den översta kronan lyfter jag här. Den är 250 år nu. Det är allting som har hänt egentligen på den här, alltså innan det här, de här 399 kronorna, då var vi inte ens 1 miljard människor på jorden. Nu är vi 7. Vi blev 6 till på bara en krona alltså. Hur gick det till? Medellivslängden har dubblats under den här tiden. Och innan det så hände det egentligen ingenting. De här 399 minuterna, då var det aldrig liksom någon förändring. Man vaknade i grottan och så gick man upp och försökte hitta något att äta, någon par som är, och så somnade man igen liksom. Vad är det som har hänt då? Hur kunde det bli så här? Och det här är viktigt att ha med sig för att liksom kunna se nyktert på den tid vi lever i nu. Jo, vi flyttade ju från skogen in till staden. Varför gjorde vi det egentligen? Det var också teknologisk innovation på den tiden. Vi lyckades kanalisera kraft, få kraft in i ett hus, en sån här byggnad. Då kunde vi samla massa människor i den byggnaden, så kunde vi nyttja den här kraften till att massproducera saker. Vi kallar det för industriella revolutionen idag. Och då kunde alla människor bli en specialist. Någon kunde jobba med att titta i mikroskop och leta efter såna där små maskar hela dagarna, medan någon annan bar grejer och körde lyftkran. Och idag så är det så här, det är ju ingen av er här idag som har jagat sin egen frukost eller sytt kläderna ni har på er här. Utan vi är ju alla specialister och så handlar vi med varann. Specialisering och handel. Så funkar ju samhället. Och det här är ju liksom sinnebilden av det samhälle vi lever i idag. Urbaniseringen. Alla flyttar till stan. Varför gör man det? För att det är där handeln pågår. Någon som har sett den här Thomas Twaits brödrost förut? Ja. Jag tycker det är jättefascinerande grej. Den här killen byggde en brödrost helt själv. Han knackade på sin gruva och var ner och bröt malm och försökte smälta det i en hemmabyggd masugn för att liksom göra järn. Att den ser förjävlig ut, det beror på att han till sist fick nöja sig med att göra plast genom att smälta gamla leksaker från en soptipp. För han kunde ju fan inte också börja borra efter olja för att göra plast liksom. Det är ganska mycket specialister som är involverade för att få fram en brödrost. Han lyckades bygga den här grejen som han påstår att han har vågat plugga in i väggen och rosta en macka med. På 9 månader kostade 10 000 kronor. Och då vet vi ju, det kostar inte 9 månader och 10 000 spänn att skaffa en brödrost idag. I vårt samhälle. Utan de flesta av oss finns på en mogen marknad med hård konkurrens. Där man kan hitta valfri färg, modell, allting. Bara några steg bort eller ett klick bort för 199 spänn. Så därför så gör vi inte som Mark och liksom bygger vår egen brödrost. Det är ju ganska solklart att den här specialiseringstrenden kommer att fortsätta. Att vi blir bara ännu hårdare och hårdare nischade och ännu bättre experter inom vårt område. Men att det blir väldigt svårt för den som vill göra hela grejen själv. Och då är det så här att det här är ju en väldigt tydlig första sån här trend. Den här har vi levt med under hela industrialiseringen. Att vi ökar konkurrensen genom produktinnovation. Och så kommer vi med nya prylar hela tiden. Och nu vet ni, nu är konkurrensen så hård så att de här prylarna är liksom, man får ju differentiera sig genom att låtsas att de har någonting. Och vad är det som har hänt nu på sistone då? Jo, nu har det kommit en till sån här trend. Nu har ju kunden blivit connectad, som vi kallar det. The empowered consumer. Och det är jäkligt svårt att sälja en brödrost om det står så här, my god, does this toaster suck? För nu kan ju kunderna inte bara liksom hitta information om var de kan köpa brödrostar och hur enkelt och billigt det är. Utan de kan ju också berätta och publicera information och berätta hur dåligt och hur missnöjda de är med den här relationen till det här företaget.
Nu är Sveriges bästa sajt, Halléns, de berättar det att om vi säljer en pryl på nätet och så är det inga omdömen alls på den, då säljer den mycket sämre än en som är negativa omdömen på. Apropå att vi är så rädda om att få kritik liksom. För det är mycket bättre att ha ett negativt omdöme, att någon verkar åtminstone vara jävligt missnöjd med den här blusen, än att ingen bryr sig alls. Men alltså bevisat så i försäljning. Hur kunde det bli så här då? Hur kunde det här hända liksom? Jo, på precis samma sätt som vi flyttade förut från skogen in till staden. Så nu har vi flyttat igen. Fast nu går ju flyttlasset från staden. Det är inte alls som Frank Sinatra sjöng, if you can make it here, you can make it anywhere. Utan nu flyttar vi ut i cyberrymden så. I den här staden är vi 2 miljarder människor. Ihopkopplade i ett och samma nätverk. Så har det aldrig tidigare varit ju. Och för första gången någonsin så kan vi kommunicera med varandra i ett många till många mönster så här. Och det här har ju bara börjat. Vi är som sagt 2 miljarder nu. Om bara 5 år så är vi dubbelt så många i det här nu när alla ansluter i uländerna med sina mobila plattformar och sånt där. Okej, okay. Ni kommer ihåg de här 399 kronorna står kvar här. Nu är vi nere på 1-öringar i förändringshastighet. 1-öringar säger ni finns inte, men det gör de. Den här checkar på Tradera för 13 spänn. 1-öringar, det räcker med 10 sådana här 1-öringar för att beskriva 25 år. Då har vi 25 år. Vad har hänt på 25 år? Jo, då, för 25 år sedan, då fanns knappt mobil telekommunikation och absolut ingen globaliserad marknadsplats. Idag så har alla med sig den här marknadsplatsen och kan jämföra totalt transparent priser, omdömen, allting med varandra. Och den är öppen dygnet runt om man har med sig den i fickan. Det är liksom konkurrensbilden idag. Vi är 2 miljarder människor som konkurrerar i samma nätverk. 10 öre räcker. Så går vi ner till 5 öre, då föddes Google. Fan gjorde vi innan dess? Hur gjorde? Alltså vi ställde 2 miljarder frågor om dagen till Google idag. Och för 5 öre sen så fanns det inte. Måste ha suttit och slagit i något bibliotek hela dagen eller någonting för att få reda på alla frågorna. Eller frågat varann. Eller inte vetat någonting mot vad vi vet idag. Det är klart att det förändrar våra beteenden och våra möjligheter och så. Facebook 2 öre. Plattor, vi pratar om såna här små paddor och grejer. Så 1 öre är vi ner på då. Har redan sålt, iPad har sålt 60 miljoner ex. Och vi ser redan såna här videofilmer på små bebisar som sitter och är förbannade på sitt magasin och försöker zooma på bilderna. Men tidningen funkar inte. Vi förändrar beteenden. John F. Kennedy sa redan på 60-talet så här att 2/3 av all makt ute på marknaden står konsumenterna för, om vi kallar oss för det som grupp. Allt vad vi köper, från hallonsylt till pensionsfonder, där gör vi våra val. Det spelar ingen roll vad vi röstar på snart. Det är vad vi lägger våra kronor som spelar roll. Kruxet är ju att den här konsumenten aldrig har haft en möjlighet att organisera sig tidigare, utan man har varit som defense där, Michael Douglas. Ensam och frustrerad. Men nu har de ju det. Så här ser organisationsschemat ut. Nu har ju vi som konsumenter, vi som kunder, vi som människor en möjlighet att organisera oss och bojkotta sådana här bolag som vi tycker bara gör saker för sig själva och inte för oss. Och det som är spännande med det är ju att alla i det här organisationsschemat har access. Och alla har mandat. Alla kan göra precis vad de vill när som helst. Aldrig tidigare har så många haft tillgång till så mycket så enkelt. Och då måste vi börja förstå att om vi sitter på dagarna och jobbar utifrån det här synsättet, att hur ska vi få ut vårt budskap till dem? För det är ju det vi, de flesta av oss håller ju på med det trots allt. Hur ska vi få ut vårt budskap till dem? Så måste vi börja inse att det här är ju en bild of the past. Det här, så här ser ju inte världen ut längre. Utan den ser ut så här. Hur ska vi få dem att prata, eller kanske så. Hur ska vi få dem att prata om oss? Måste ju vara rätt fråga att ställa sig. Inte hur ska vi få ut vårt budskap till dem, för det är helt omöjligt, för alla här sitter och tänker hur ska jag få ut mitt budskap till dem. Hur ska vi göra någonting som är så bra för dem så att de börjar prata om oss? För då blir det ju starkt. Emot det är exakt samma princip som det vi såg hända under hela arabiska våren nu. Förtryckta människor som sitter och är frustrerade och inte vågar säga någonting eller inte är organiserade. Och sen får de ett tekniskt hjälpmedel helt plötsligt så att de kan se varandras röster. Varje människa har en röst, ni vet det här. Och bara för att jag säger att, vadå, tycker inte du om honom? Tycker du också han har fel? Är det någon som tycker som han uppe i tornet så? Nej, men då går vi bara hämta ut han. I Indien så har exempelvis fler människor idag tillgång till en mobiltelefon än till en vattentoalett. Det säger ju någonting om fattigdom, såklart. Men det säger också någonting väldigt intressant om prioriteringar. Att det viktigaste som finns nu, det är att försöka få access till det här nätverket där alla andra är, till den här handelsplatsen, och vara med och konkurrera och vara med och hitta information och lära sig spännande saker och vara med och tycka och tänka där, för det är så jag skapar en bättre framtid för mig och min familj. När jag har hört talas om 3D-printing,
Att man kommer in så här, vi har ju liksom hittills bara varit lite upprörda över upphovsrättsfrågor när det gäller musik och tidningar och media och sånt. Nu kan man ju bara skjuta in liksom var som helst i scannen så där och trycka på print. Så varenda kotte kan ju ha sin egen lilla fabrik. Vi kan gå ner till han här på hörnet, han har träprinter och hon där borta har aluminiumprinter. Sådär. Det är inte Lady Gaga-låtar vi kommer sno upphovsrättsmässigt längre. Vi kommer sitta och printa Rolex-klockor och ha Jakobsen-stolar. När man pratar om robotar idag, då är det många som tror att det är science fiction man pratar om. 99% av alla arbeten på en svetsfabrik i Volvo nere i Göteborg så här, utförs av robotar idag. Ni vet ju det själva, man läser om det varje dag i Dagens Industri. Så här går resultatet och så varslar de 2000. För man behöver inte människor de här. Det är mycket bättre att låta robotar göra det. De klagar inte på ont i ryggen och vill inte gå hem tidigt och inte ha pension och sånt där. De kan till och med köra bilarna åt oss. Det här är Googles självkörande bil. De har kört över 10 000 mil nu i trafik. Inte en olycka. Nollvisionen lever ju. Den där bilen, varför det? Jo, för den åker inte omkring och kör in i mitträcken och pekar finger åt varandra och tutar. Utan den anpassar sig på ett jävligt moget sätt hela tiden så. I långvården, då, ja, men vem skulle inte hellre kanske sitta och hålla den där dockan i handen, åtminstone om man har lite dålig syn. Hon lär sig allt om mina barnbarn, kan berätta härliga barndomsminnen och sånt där. Och klagar aldrig på ont i nacken och vill inte gå hem på helgen eller natten heller. Vad ska vi göra då, om nu maskinerna tar över jobbet och gör allting åt oss? Vad ska vi stackars människor göra då? Ja, men det vet vi också. Vi som är så lyckligt lottade att vi befinner oss högst upp på Maslows behovspyramid. Vi ska ju leka och självförverkliga oss. Det här är bilder från Googleplex i Kalifornien. Så här ser det ut idag på världens mest attraktiva arbetsplats. Där ska vi bara vara och stimulera hjärnorna. Man behöver inte ens jobba med det som chefen säger en dag i veckan. Man får jobba med vad man vill. För det är så vi har säkrat innovationsarbetet i det här företaget. Vi vet att innovation är någonting ständigt. Och chefen kan inte hitta på innovationen och sen delegera ner och säga nu ska du hitta på en Google Earth. Utan det måste ni sitta och hitta på ute i den organiska örtträdgården eller spela beachvolleyboll och göra vad fan ni vill. Bara ni hittar på smarta grejer så. Vad tror ni Henry Ford hade sagt om det här? Va? Det enda jag ber om är två händer och så får man alltid den där hjärnan med på köpet, sa ju Henry Ford. Nu är det precis tvärtom. Det enda jag ber om är att få hit en hjärna och så får alltid jag får två händer. De här trenderna kommer påverka er oavsett vilket företag ni finns i. Eller om ni inte överhuvudtaget jobbar i ett företag utan bara som människor också. Hur ni jobbar, varför ni jobbar, vad ni gör för prylar i framtiden. Så kommer det här garanterat att påverka er. Den första då är så här, vi har en syn på marknadsplatsen idag. Som att ni vet att det är relationen mellan tillgång och efterfrågan. Som styr allting. Tillgång och efterfrågan. Och om vi krassar där och synar oss själva så måste vi nog, de flesta av oss tror jag, erkänna att vi har nog hittills kunnat fokusera nästan uteslutande på tillgångssidan. Vi har produktutvecklat. Vi har outsourcat för att göra det billigare. Vi har nydesignat. Vi har ett grymt produktfokus i våra företag. Men om tillgångssidan ser ut så här och produkterna är så snarlika och man måste erkänna att min brödrost är fan inte ens värd att snacka om. Det är bara han som byggde sin egen möjlighet som man pratar om. Liksom. Men våra är liksom lite mer så här allmängiltiga. Så. Då måste man börja inse att nu måste vi ju börja lära oss att prata om efterfrågesidan. Och det är det vi snackar om idag, immateriella värden. Hur påverkar vi efterfrågan? Den ligger liksom utanför våran kontroll. Hur kan vi få dem att vilja ha det, vår produkt? Vi sitter och gör slides 8 timmar om dagen och stänger dörren och har viktiga möten och pratar om vår nya produkt. Men de vet ju inte det. Hur ska vi få dem att bli intresserade av vår produkt? Jo, då fokuserar man ju på nätverket istället för på affären. Vi ser redan massa sådana här exempel. Ni vet, det senaste är ju Facebook. De pratar om att de ska kliva ut på börsen nu. Och de värderar det till ungefär 100 miljarder dollar. Jag var föreläste för en investmentbank och så frågade de om råd. Tycker ni att man ska köpa aktier? Det var 100 miljarder dollar som värdering och de omsätter 4. De bara skrattar och skakar på huvudet. Det är ju helt tokigt liksom. Och så vänder man på den så säger man så här. Okej, men tänk så här då. Tror ni att Mark Zuckerberg och hans team skulle kunna hitta på någon idé? Så att de tjänar 100 dollar per kund och år. 100 dollar per kund och år. För de har ju 1 miljard medlemmar snart nu. För då är det ju 100 miljarder dollar. Tänk om de bestämmer sig för att bli en bank. Så vi måste börja förstå att istället för att ha ett evigt produktfokus så måste vi börja fokusera på våra relationer i första hand. Hur gör man det då? Då är strategin så här. Då gäller det att vara bra istället för dålig. Och det är lätt att tycka då att men vi är bra så, men bra för fler än er. För annars så bryr sig inte nätverket om er.
Och då spelar det ingen roll vad man säger att man vill ha i avkastning på sitt insatta kapital eller någonting. För till sist så får man fixa den där avkastningen själv. När ingen i nätverket vill ha med en att göra. För man är inte bra för någon annan än sig själv. Så enkelt blir det i social business, tror jag. Och hur ska man då prata redan i USA, vet ni, om det här med triple bottom line? Inte bara profit, utan man redovisar också people och planet. Alltså vad gör vi som företag? Såklart, för vinster och ekonomiska nyckeltal. Men vad gör vi? Vad har vi gjort i år för människorna i vårt samhälle och för planeten som helhet? Har råd att börja ställa oss frågan, varför gör jag det jag gör på dagarna? Och ni vet hur det är, det här läser vi också om hela tiden. Jag vet inte riktigt meningen med det här. Och vi hoppar runt från olika arbetsplatser ungefär som vi reser. Att man ska uppleva nya kontinenter och lite så här. Och det är väl inget konstigt. Vi vill fylla vårt liv med spännande och utvecklande utmaningar och så här. Vi vill inte sitta av och vara någons dräng eller piga. Utan vi börjar ställa oss frågan, varför gör jag det här? Och det är också så kunderna är. Varför gör jag affärer med det här företaget? Ni kommer ha tre konkurrenter. Det kommer vara antingen en robot som gör det ni gör idag. Eller så kommer det vara någon ifrån BRIC-länderna eller MIST-länderna. Ni vet, Mexiko, Indonesien, Sydkorea, Turkiet, de som kommer nu. Där har vi halva jordens befolkning. Och de har också tillgång till all den här informationen. De kan lära sig allting. Men de är jävligt hungriga, för de är långt ner på Maslows pyramid fortfarande. Så de klättrar. Och bara vill upp så. Och de ser logisk fortsättning, för de kan köpa sig den där första bilen och det. För oss som är på toppen och har det här lilla oket att vi ser ingen fortsättning, vi vet inte riktigt vart vi ska. För oss blir det ju svårare i det då. Så att jag tror att det mest relevanta utmaningen och den största konkurrenten ni har i framtiden, det är någon som skapar förändring. För rätt som det så sitter det någon där ute som precis som Spotify eller Klarna eller någon hittar på en affärsmodell som bara krossar den som ni har slipat på i 50 år eller så. Och då blir det ju liksom helt plötsligt för sent att agera. Så det enda sättet att åstadkomma allt det här, det är att försöka hitta något inspirerande varför. Att ja, men jag ska få världen att äta bättre. Kom ihåg bara vad Bill Gates sa en gång i tiden. Han sa att vi människor har alltid samma tendens. Vi hoppar på trender så fort de kommer. Så vi har liksom en tendens att alltid övervärdera förändringens storlek på kort sikt. Och det är det vi gör hela tiden. Man måste liksom skynda sig för att vara med. Nu måste alla ha Facebook-fans. Och ingen vet varför eller vad man ska ha dem till. Man måste bara ha det. Och så har man 7 mer än konkurrenter, så är det bra. Men vi har också en förmåga att alltid undervärdera förändringens kraft på lång sikt. Så gör inte det. Undervärdera inte hur stor den här förändringen kommer bli nu när vi flyttar från staden ut i det här globala nätverket. Där alla kan tävla med varann om att komma på nya smarta idéer. Bara man har sitt varför klar, sin morot klar för sig så att säga. Om ni av någon anledning vill hitta mig eller säga på Twitter att ni tyckte att det här var skevt eller någonting, så hittar ni mig på Google såklart. Hoppas att det gav er någonting att tänka på inför drinken sådär. Och lycka till!